Sture har fått en ny jacka. Det är en bra jacka. Snygg och praktisk på alla sätt, tycker Stures mamma. Hon har köpt den på realisation. På Söderbergs realisation. Billigt och bra. Stark tyg är det också. Sture tycker också att det är en bra jacka. Ungefär som jackor brukar vara. Hans gamla jacka är nästan helt utsliten. Så när Sture går till lekis på morgonen har han den nya jackan på sig. Och Sture tycker att den känns bra. Snygg och bra på alla sätt. Men det tycker inte Egon. Han tycker att det var den konstigaste jacka han någonsin har sett. En sån kan man väl inte ha? Det är ju en tjejjacka, säger Egon. Åh, skriker alla genast. En tjejjacka, Sture har en tjejjacka. Akta så ni inte får tjejbasiller på er. Och så springer de som höns och flaxar med armarna. Sture får nästan slaget. Milda makter. Är det en tjejjacka han har fått på sig? Ja, när han tittar efter riktigt noga så tycker han nog att det kanske nästan ser ut som en tjejjacka. Att han inte har sett det förrän nu. Och han som tyckte att den var så bra på alla sätt. Och så var det en tjejjacka. En sån kunde man ju inte ha. Då får man hellre gå utan. Hellre fryser jag ihjäl än jag går omkring en tjejjacka, tänker Sture. Det är du säkert. Hur kunde mamma gå och köpa en sån jacka? Hur kunde hon vara så dum? Sture blir galen bara han tänker på det. Och när han kommer hem är han så arg så han skulle kunna bita henne. Hur kunde du köpa en sån jacka? Skriker han. Jag ska aldrig mer ta den på mig, aldrig! Och så slänger han den i golvet och stampar på den. Hårt. Stures mamma blir hemskt förvånad. Hon kan inte se något fel alls på jackan. Inte något fel, skriker Sture. Vet du vad det är? En tjejjacka! En tjejjacka, det är vad det är! Ska jag gå omkring som en tjej, va? Stures mamma tycker att det var det dummaste hon har hört. Vem i all världen har sagt att den här vanliga, praktiska jackan är en tjejjacka, säger hon. Ingen, säger Sture. Men det syns ju på långt håll. Är du blind, va? Stures pappa tycker också att det var det dummaste han har hört. Igår var det ju inte alls något fel på den. Igår, då var det mörkt, säger Sture. Då syns det ju inte. Men när det är ljust syns det. På långt håll. Då säger Stures mamma att det var ju konstigt för hon har du sett flera stycken killar i såna jackor. Och Stures pappa säger att han har du sett minst 10 i precis likadana jackor. Killar, allihop. Men det tror inte Sture ett ögonblick på. Han tänker i alla fall inte ha den på sig mer. Det är då säkert. Nästa morgon tar han på sig sin gamla vanliga jacka. Blixtlåset är trasigt, men det struntar han i. Men då blir Stures pappa jättearg. Det är inget fel på den här nya jackan, ryter han. Nu tar du på dig den och så är det inget mer med det. Och vips, så står Sture ute på gatan i sin nya praktiska tjejjacka och vet knappt hur det har gått till. Han stönar. Det här är absolut sista gången han har den på sig. Åh, om den ändå ville gå sönder. Om den blev riktigt trasig. Så att det inte gick att ha den på sig mer. Sture lägger sig och hasar upp och ner för berget bakom lekskolan. Där alla hans andra jackor har blivit utslitna. Han hasar upp och ner riktigt noga och ordentligt. Nu ska den väl ändå bli riktigt trasig, tänker han. Han hasar och hasar. Men Stures jacka är inte bara praktisk och bra. Den är gjord av ett så fantastiskt starkt tyg också. Fast Sture har hasat 13 gånger syns inte ett spår på den. Den ser ut precis som ny. Sture har aldrig varit med om något liknande.
Aldrig har han haft en jacka som har varit så stark och hållbar. Sture blir rasande. Till och med knapparna sitter som berget. Sture får ta i så det knakar och ändå lossnar bara två. Men vad hjälper det? Stures mamma syr bara raskt i nya knappar med extra stark björntråd. Sture stönar igen. Ingen syr i knappar som Stures mamma. De håller resten av livet. Nej, Sture får hitta på något annat. Det måste finnas något sätt att slippa gå till lekis i tjejjackan. Han tänker efter så att det knakar. Och nästa morgon har han hittat på något riktigt bra. När ingen tittar tar han snabbt som ögat först på sig sin gamla vanliga jacka och sen lika snabbt tar han på sig den nya över alltihop. Och när alla knapparna är knäppta går han ut och låtsas att han alldeles har glömt bort hur hemsk den är. Men så fort han har kommit utom synhåll för mamma i fönstret slinker han in i telefonkiosken och snabbt som Stålmannen kastar han av sig tjejjackan och knölar ihop den i väskan. Och vips, är det som vanligt igen. Och inte ens Egon kommer på något att säga. Och så går dagarna lugnt och skönt. Och varje morgon leker Sture Stålmannen i telefonkiosken. Riktigt roligt är det. Ända tills det blir tisdag. För då är det plötsligt som förgjort. Då finns inte den gamla vanliga jackan längre. Inte på kroken, inte i garderoben, ingenstans. Den, säger mamma, den kastade jag i soptunnan igår kväll. Den var ju alldeles utsliten. Den behövs ju inte nu när du har den nya. Behövs, skriker Sture. Den behövs väl visst. Och så rusar han ner för trapporna för att gräva fram den ur soptunnan innan den börjar på att lukta allt för hemskt. Men den här tisdagen är allt som förgjort. Sture kommer precis lagom för att se när sopbilen som bäst håller på att smaska i sig den. Tillsammans med en massa äckelpäckel som Sture inte skulle vilja komma i närheten av. Stures gamla fina jacka. Jaha, tänker Sture. Och går och ställer sig i telefonkiosken. Till lekskolan går jag då inte i den här jackan. Nu ringer jag och säger att jag är sjuk. Men precis när han står där och försöker komma på någon bra sjukdom man kan tänkas ha fått, får han se Egon komma smygande runt hörnet på grönsaksaffären. Det är något konstigt med Egon. Han ser inte ut som han brukar. Sture tittar. Och då ser han Egons jacka. Det är en likadan jacka som Stures. En tjejjacka. Egon ser inte Sture. Han smyger in i Anderssons port och lika snabbt som Stålmannen kommer han ut igen. Men nu smyger han inte mer. Nu går han som vanligt i sin vanliga gamla jacka. Då slutar Sture att tänka på sjukdomar. Han går till lekis, precis som vanligt, i sin nya praktiska jacka. Och när det börjar skrika som tjejbasiller och flaxas med armar, bryr sig Sture inte om det alls. Det här är ingen tjejjacka, säger han bara. Det här är en vanlig jacka som alla kan ha, både tjejer och killar. Och tänk, genast slutar flera stycken att skrika. Just det, säger Egon då. Alla har såna här jackor nu för tiden. I Amerika har varenda kotte såna. Det har min brorsa sagt, så det är så. Och tänk, då slutar resten också skrika. Och så är det precis som vanligt igen. Och nästa morgon går Sture som vanligt i sin nya praktiska jacka till lekis. Egon går också som vanligt i sin nya hållbara jacka. På vägen möter de Knut och Oskar. Och ingen smyger.
alla går de som vanligt i sina nya fina jackor köpta på Söderbergs realisation i förra veckan.